Tack tar Anton Johansson, Sundsvalls Golfklubb, efter sommarcupens seger. Ja, jag vill först tacka banarbetarna för en väldigt fin bana. Sen vill jag tacka Dörra för en bra tävling. Sen vill jag tacka mina medspelare. Och ja, för en bra runda. Och en bra skor. Ja. Vad gick det på? 80. Och hur många är ett lag? Jag vet inte. 64. Applåder. Och han vet, iPhone 12 går bra. Grattis! Snyggt Anton! Tack tal, Joshua Sjöström, poängbogevinnaren. Jag vill först tacka banarbetarna för en fin bana. Och så vill jag tacka Dörra och Tommy som har tränat mig. Och så min farmor som har skjutsat hit mig. Farmor Margot. Vinka Margot! Finns det fler människor som har gjort, någon som har klappat in skålkortet kanske? Han är orange där. Vad heter han då? Gå ut i solen. Där är han. Micke Andersson. Du, har du mer att säga? Nej. Har det varit kul då? Ja. Kung, Knoge. Bra. Grattis, Joshua Sjöström! Tack tal, Lukas. Bäst brutto. Herrar. Jag vill börja med att tacka mina medspelare. Charlie och Elsa. För en trevlig runda. Och så vill jag tacka Dörra som har anordnat tävlingen. Bra gjort. Tack. Ja, så jag tackar banarbetarna för fin bana. Ja. Och Micke Andersson som har gjort skolkortet. Ja. Bra! Grattis, Lucke! Bra, då är alla segrare klara.